börjar det närma sig. Nu är det darrigt nu alltså, Björn. Helt ärligt. Faller. Ja, nej, det är gott. Vi ska ha roligt nu. Så såg det ut när Helsingborgs sonen Nick Skröder äntrade den röda mattan på Cirkus i Stockholm. Tidigare under dagen passade Nick på att insupa atmosfären i Stockholm. Efter en lång hotellfrukost som rundades av med fika på stan mötte han upp med HDS utanför sitt hotell på Östermalm. Ända sedan nomineringen kom där så har det varit oerhört stretigt i huvudet och jag vet inte riktigt hur man ska förhålla sig. Försöka ha roligt bara. Själva vinstchansen har ingen velat ens gå in på för att det bara var här. Det är så helt overkligt så. Nick ställs mot Hassan Briani i rollen som Halims pappa i Ett öga rött. Och Dan Ekborg i sin roll i filmen Se upp för dårarna. Vem som får guldbaggen i slutändan kan den inte påverka. Men kul ska han se till att ha. Jag har varit på en Grammy-skala en gång och det är mycket upp till själv vad man gör det till. Så det kommer bli ett jäkligt bra gäng från filmen så. Som ska träffas lite senare. Så vi ska nu se till, tror jag, i första hand själv att vi har en bra fest. Nervositet, finns det någon sån? Absolut. Men det är ju som sagt inte för själva vinna eller förlora, utan det är mer stimmet och så ringer du Björn och så är det, det är mycket så, att det är så, man försöker skjuta på att det är inte så farligt, det är bara guldbaggen nominerad, men så kommer det in all folk som vill ringa och höra hur man mår och så massa lycka till här, massa sms nu på morgonen här, nu senast från G här, lycka till ikväll mannen, Bengt hälsar. Så, ja. Hoppas ju jättemycket att han vinner, men jag tror att han Hassan eller från Öga Rött är lite mer favorit. Så att, ja, vi får se, det ska bli jättespännande. Beskriv Nick som skådespelare på scen. Ja, han är fantastisk, mycket, mycket ödmjuk, snäll, trevlig, väldigt god vän, lojal och ger 100% när han gör en grej. Nej, han tar det alltså. Ja, klart. Baggen ska hem, som sagt.